Hej och välkomna till Fastebol Högbyskolor. Mikael heter jag och jag är rektor här för skolan. Tillsammans med min personal så bildar vi Fastebol Högbyskolor. Och Vi består ju faktiskt av två stycken skolor. Högbyskolan som är efter tre skola, som är vår lilla skola. Och sen så har vi Fastebolskolan som är den lite större skolan. Och där jobbar vi från förskoleklassen till årskurs sex. Så oberoende på vad just du väljer för ditt barn så kommer vi tillsammans ha sju fantastiska år. Där vi kommer jobba med lärande, vi kommer jobba med trygghet och vi kommer jobba med samarbete. De här tre orden som jag säger nu är lärande, trygghet, samarbete. Det är det vi baserar vår verksamhet på. Lärandet, det är vårt huvuduppdrag. Eleverna ska lära sig så mycket som bara är möjligt på de här sju åren. Redan från förskoleklassen kommer vi jobba med språklek och matematiklek, ända fram till att vi lämnar dem i årskurs 6 när de har fått sina första betyg och är redo att gå in i högstadiet. På fritidshemmet så kommer vi jobba med lärande också. Där jobbar vi med andra saker. Estetiska uttrycksformer, rörelser. Man ska kunna interagera med andra elever. Ha en större förståelse för varandra och känslor och hur man tar kontakt med varandra. Och de här sakerna klarar vi inte av om det inte är så att vi skapar och jobbar med värdegrundsarbetet som skapar trygghet. Trygga barn ges förutsättningar att faktiskt lära sig bättre. Men samtidigt så är det så att lärandet skapar också en trygghet. Jag klarar av de här kunskapsdelarna, vilket skänker trygghet. Det vi bygger allting på, personalen, eleverna och ni som föräldrar, det handlar också om samarbetet. Vårt samarbete är runt eleven för att den ska lyckas så bra som möjligt. Så att redan från att det du kommer in i vår verksamhet så kommer vi vilja ha kontakt med dig som förälder och prata om just ditt barn, våra elever. det för Vårt mål är ju att de ska lyckas så bra som möjligt på de här sju åren. Så välkommen återigen till Fastebol och Högby Vår skola den består i princip av tre stycken delar. Vi har förskoleklassåret, vi har skolan och sen så har vi fritidshemmet. Det första som ni kommer möta är förskoleklassåret, det skolförberedande året. Det är, är, är obligatorisk verksamhet och den är enormt viktig för just eleverna, att de ska kunna lära känna skolans rutiner, men också skapa den tryggheten som vi pratade om tidigare. Eh, året kommer se lite olika ut, där vi har fokus i början på att sätta gruppen, sätta rutinerna, men också lära känna varandra. För att sedan glida över i mer lärande moment under skoldagen. Här jobbar vi framförallt med språket, med matematiken och att, att kunna ta del av varandras åsikter i samlingar och lyssna in varandra. Skolan ja, den sätter igång i årskurs 1 och då blir det tydliga med kunskapskraven. Vi har också fler ämnen på ett tydligare sätt, men också att kunskapskraven börjar på att sätta upp både vilket innehåll vi ska studera, men också vilka krav vi ställer på eleverna. Och tillsammans ja, då ska vi se till att eleverna lyckas att nå de första kunskapskraven som vi mäter i årskurs 3. Fritidshemmet, ja de fungerar som en sammanlänkande, eh, vad ska man säga, sammanlänkande nät i hela verksamheten. De jobbar både på skoldelen men också på fritidshemsdelen av dagen. Under skoldelen, ja då finns de med på lektionerna, de stödjer läraren, de tar också hand om att träna lite extra med några elever som har behov av det under del av skoltiden. Men också den här fina rastverksamheten som ni säkert får inblick i. Det är ett tillfälle att faktiskt kunna göra någonting som är meningsfullt, som får igång eleverna, att de får både ur sig energi, men också kunna fokusera på det som ska komma på skoldelen av dagen. Så tillsammans så är förskolklassen och skolan och fritidshemmet en helhet som vi vill att det ska verkligen sys ihop som en stor röd tråd genom skolan. Så välkomna än en gång till Fastbolog Högby